Eh, 2155 Mattias påstår att tio upphöjt till en halv multiplicerar med tio upphöjt till en halv är lika med 25. Har han rätt? Motivera ditt svar. Ska vi titta? Det finns som heter a upphöjt till x multiplicerar med a upphöjt till y är lika med a upphöjt till x plus y. Vi ska använda den. Så har vi a. Ehe. 10 upphöjt till en halv. Det vill säga med 10 upphöjt till en halv. Det måste vara 10 upphöjt till en halv plus en halv. Så har vi 10 upphöjt till 1 egentligen, men 10 räcker det. Så det är inte. Svaret är nej. Det måste vara 10 istället.